Tack för att ni kunde komma. Vi har det. Hur stelt känns det här? Ah. Det har varit vulkanutbrott på Island. Nej, det känns bara roligt. Ja. Jättekul. Kul att se att ni är så många som är här. Mm. Ska jag inleda lite? Men nu har vi nästan börjat inleda lite. Det är ju superlyxigt för oss faktiskt att det är så många som är här. Och sen så känns det ju extra lyxigt eftersom det är 25 år sedan som vi, inte i Malmö i och för sig, men i Sverige, dök upp som band. Och det är fantastiskt att få fira det på Mello. Det känns som ett sjukt värdigt firande. Start av firande på vårt 25:e levnadsår som band. Så vi är väldigt glada för det här. Väldigt taggade för vår lilla mellanakt som vi ska köra imorgon, som inte är så liten, utan som är ganska fet. Det får du. Det får absolut. Det kan nog alla hålla med om. Och planen nu är väl inte jättemycket mer plan än att vi tar det på tåget. Ja, alltså. Så chill. Jag tänker att vi kör lite gammal hedlig handuppräckning så det blir rättvist. Gud vad härligt. Och då får du styra den så att vi inte behöver välja. Amit, berätta lite bara vad de här gör. Det kan ju vara intressant att veta för alla. Ja, vi har några som filmar er. För vi tänkte ge igen. Vi är en del av det vi kommer göra i år, förutom Mello, är en dokumentär som SVT producerar. Det ska bli väldigt kul. Så vi har varit i en fin process över 2 veckor av att få minnas och prata med varandra på kanske nya sätt än vi gjort tidigare. Så det kommer också komma inom kort. Yes, då börjar vi med Aftonbladet. Ja, Nathalie på Aftonbladet. Det var så länge sedan vi såg er ihop. Vad hade ni för krav för att ställa er alla fyra på scen igen? Vi hade inga krav. Alltså, det är 20 år sedan vi stod på scenen tillsammans. Förfrågningar har kommit under de här 20 åren om att göra någonting igen. Mm. Det har inte känts rätt förrän nu. Vi har liksom befunnit oss på andra platser i livet och hållit på med andra grejer som har gjort att det har känts som att det har varit tid att göra någonting. Och så dök den här frågan upp. Men det ska sägas att tanken på att göra någonting under det här året dök upp hos oss innan. Just för att jag är 25 år sedan och vi kände att ska vi någonsin göra någonting tillsammans igen så är det nu. Och det var väl det som var kravet kan man säga, alltså liksom internt kan man säga. Att vi kände att det måste vara en ordentlig anledning och vi blev ju en grupp för att vi firade 25 år sedan ABBA vann i Eurovision. Så att det kändes som att vi då firade våra 25 år och ABBAs 50 år, det kändes som en väldigt rätt anledning och egentligen den enda så här, ordentliga anledningen för oss att göra någonting, så timing var perfekt. Så det Expressen. Hur mycket kontakt har ni haft genom åren? Vi har ju haft lite sporadiska middagar sådär, när vi alla varit hemma och liksom samlat ihop gänget. Vi konstaterade det, tror jag, att på de 20 åren sedan vi slutade aktivt så har vi nog träffats alla fyra tillsammans 3 gånger. Ja, man kan räkna på en hand i alla fall. Sen så har man ju hållit kontakt över så här, sociala medier, man har följt varandras liv och liksom sådär. Men det har inte blivit så många träffar under åren. Och sen nu sista 2 månaderna så har det varit extremt intensivt. Ja. Jag sa han med eftertryck. Daniel kommer behöva 20 års paus igen. Nej, men det är alltså det som känns så härligt också. För att när vi tog upp det, i och med att vi är så utspridda över hela världen. Så började mycket på FaceTime. Och allt kändes liksom direkt så naturligt. Och har känts så... Att allt det här vi gör nu tycker jag känns så självklart. Och att även med då vårt medel vi ska göra att allting, alltså både professionellt på det vi gör och det vi gjorde tillsammans, men även på ett personligt plan tycker jag att det har känts så extremt så naturligt. Och, alltså jag tycker att det känns väldigt skönt att också få den här lilla, det känns som att under alla år vi har inte haft kontakt. Så nu när vi gör något tillsammans så är det som att vi liksom glår ihop ännu mer och lär känna varandra som vuxna. Cirkeln sluts. Exakt. Yes,
på Vek Aftonbladet. Vem tog initiativet till att ni skulle göra det här? Och vem var svårast av er att övertala? Alltså, jag drog ihop i alla fall, alltså det här var väl i augusti tror jag, som jag startade en liten messenger chat med oss. Där jag kände att först och främst så vill jag träffa de andra och att jag kände att fast nästa år är det 25 år sedan vi startade. Vi borde i alla fall försöka få till en middag och med folk som vi har jobbat med. Nej, men göra någonting för att liksom minnas tillbaka och hyllas. Det finns inga andra människor i den här världen som man kan sitta och prata om de här minnena med än de här. Och som förstår vad det var vi fick uppleva. Så att det var väl någonstans där. Och sen så tror jag att ganska tidigt i den chatten så började jag säga att 25 år sedan för oss, 50 för ABBA, sen kanske... Du började manifestera. Jag började manifestera och sen så sitter vi här, det gick bra. Ja. Jag tror vi alla var ganska lätt övertalade faktiskt. Ja, det var vi kör. Fanns det några liksom förhinder för någon av er att göra det här? Eller var det bara, hade alla liksom den här lyckan att göra det? Nej, men det har ju jag vet inte. Det finns ju en liten utmaning. Vi tror att det är den första deltävlingen och inte om det. Nej, det hade nog blivit väldigt svårt då, tror jag. När är det beräknad? Första veckan i april. Så att, det är väldigt snart. Men och sen är det ju så att vi bor utspridda över hela världen, så vi är mer av ett praktiskt logistik. Ja, hur vi alla ska komma, när vi har ju familjer och liksom barn och hundar och liv och jobb och saker att ta hänsyn till. Så det är väl inte bara att hoppa på ett plan direkt, men det gick. Vad lever ni, eller Expressen, vad lever ni för liv idag? Väldigt olika som grupp. Vi börjar med Danny. Ja, efter IT, alltså jag vill säga, hur långdragen ska man bli? Man kan sitta i två timmar var. Okej. Men liksom, i bara några korta ord, så jag producerar och skriver musik idag. Och håller även på med ett eget projekt där jag får min kreativa frihet. Men det är väl liksom mer... Alltså det är ju klubbmusik, det är Ibiza musik. Så det är ganska långt ifrån liksom etnisk grejen. Men tycker jag. Jag har liksom men som sagt att jag känner att jag vill kunna göra allt. Och det här som jag upplevde med, alltså med de här tre, det är det liksom det största och det jag är mest stolt över liksom i mitt liv. Så att vi gör det här tillsammans är så kul och men menar, sen så är ju liksom min dröm att kunna så här, göra det här, prodda en låt till Travis Scott och liksom spela på helgerna på Ibiza. Så här. Det är, alltså att kunna vara väldigt bred och inte så här, nej jag kan bara göra det här för folk måste se mig som den här eller något. Så, jag vill kunna vara bred, jag älskar musik så att jag ska kunna vara väldigt bred. Marie? Ja men sen 18s tog en ganska lång paus så har jag ju fortsatt med ja, men musik, det har blivit modelluppdrag, dubbat tecknade filmer, det har blivit musikal och sen så landade jag i tv-världen och har älskat det, att jobba som programledare och har fått på sedan 2009 ungefär med det. Men sen jag blev mamma har det varit väldigt svårt att kombinera de två sakerna. Jag fick tvillingar för 5 år sedan som har tagit ganska stor del av min tid. Och då har jag försökt liksom, jobba med de grejerna som har varit möjliga att göra. Mycket så här, sociala medier, uppdrag och konferensuppdrag och sådär. Men nu så börjar jag rycka lite liksom, i den där tv-nerven igen. Jag är inte riktigt klar där känner jag. Men nu så känner jag också att det kanske skulle vara möjligt att göra det och kombinera det med livet som mamma också. Sara? Ja, alltså jag bor ju i södra England och driver firma tillsammans med min man och har gjort de senaste 5 åren. Jobbar helt bort från musiken kan jag säga. Ingenting med musik just idag. Vad är det för firma? Ja, vi sysslar med båtar, så det är helt annorlunda från vad jag gjort tidigare. Jag sysslar i och för sig inte så mycket med båtarna i sig, utan jag sitter mer på siffrorna. Så jag är mer operations manager och financial accountant.
Och så har du gjort mycket polden till oss, eller hur? Ja, jag, innan jag lämnade Sverige så startade vi upp ett poldansstudioföretag. Så vi drev 5 olika studios utspridda i Sverige. De hade runt 25-30 instruktörer. Men såklart så blev det väldigt svårt att göra det när jag bodde någon annanstans. Så ganska naturligt att kliva av och ge det vidare till min kollega. Så att det var dags då. Amen. Så skönt att vi får liksom det. Ja. Jag bor på Island sedan 3 år tillbaka med min familj. 2 fantastiska döttrar som är 6 och 8 och så min fru. Jag har hållit på i princip. Jag läste på Handelshögskolan efter ATIS och sen så klev jag in i familjeföretaget. Så jag har jobbat med hållbara material och jobbat med hållbar transformation, sustainable transformation och liksom regenerativ. Och nu, framförallt nu på sistone, så bygger jag företag och jobbar med regenerativ affärsverksamhet på en massa olika saker. Jag är entreprenörer, får man säga. Jag har inte hållit på musik på väldigt länge. Men det satt ju i. Men takterna satt ut när vi kom in. När ni inte har gjort det här på så himla länge nu, är ni nervösa inför morgon? Alltså pirrig, men det är ett sånt där skönt pirr. Vi är ju liksom inte här för att tävla, vilket är väldigt det känns bara väldigt härligt och väldigt lyxigt att få göra det här igen. Så vi känner bara enorm glädje över att vi står där. Men det är klart att det kommer kännas pirrigt. Liksom. Det är det största man kan göra i Sverige. Men jag tror också att jag trodde att jag skulle... Jag hade velat säga nu, för dagen innan. Men än så länge så är jag inte alls så nervös som jag trodde att jag skulle vara. Det är precis som Marie säger. Jag känner bara att pirrig. Men till och med när vi hade liksom repet och så tidigare så var jag kände inte cool och det känns skönt, men det är också för när man gör någonting med Mello som inte jag har gjort innan, så märker man på vilken så här, nivå det är, att det finns tid för rep, det finns, alltså allting är, det är inte så här, sista sekunden, det där glömde vi och för att det där, alltså under alla år när man var van vid, man kom till en morgon-tv eller något, och var såhär, aha, ni 4. Vi har 3 mickar och scener, så man var ganska van med att det alltid var lite på volley allting, medan här liksom, det är ingenting som är på volley, här är det bara så här, struktur. Så det känns cool faktiskt. Det var rätt kul upplevelse att bara kliva in i repstudion igen och liksom hitta varandra, känna varandra på ett sätt som är liksom, ja, det märktes att vi har gjort det här väldigt, väldigt, väldigt mycket. Vi är liksom drillade och vi känner varandra fortfarande, så de takterna var ju inte, även om man tänkte, jag tänkte innan att det skulle vara svårare att hitta tillbaka till varandra, men det kommer väldigt naturligt. Alltså det koreografi och så i. Ja, det är helt sjukt. Får se. Mer än vad man trodde kanske. Men det är något märkligt när musiken går på. Ja. Man tänker så här, men det där kommer vi inte komma ihåg. Och sen så går musiken igång och sen så är det någonting som bara växer inom oss och bara, just det. Okay. Första gångerna var det bara så här, tänk inte, och så bara gjorde kroppen det som det skulle, så satt det. Vad kommer vi få se? Nej, men ni kommer få se ett medley utav låtarna vi har släppt under året. Mm. Hur mycket livesång och hur mycket förinspela? Vi är en live-mix, Tobbe. Lagom. Lagom. Ni ska ju känna er trygga på scenen. Ja, precis. Nej, men sen också att vi vill inte sjunga liksom på oss våra gamla, alltså vi har 14 år när vi spelar in liksom, och sjunger en massa. Alltså, det liksom säger ju sig själv. Liksom, så. Exakt. Kanske en fråga mest till dig, Sara, men jag var själv gravid förra Mello. Och bara jag fick anpassa mig. Jag tänker, hur måste du anpassa dig på scenen? Kan du dansa klackskor? Jag tänker så. Jag har valt låga skor. Ja. Och det finns inga glasbord att slida på sådär, som är min tidigare Mello-erfarenhet. Så att det hade varit intressant. Ja, det är spännande. Nej, men det är klart att vissa saker måste ju anpassas liksom.
Fast vänta, nu måste jag vika in här. Du har inte tagit bort någon. Vi har inte anpassat någonting för att hon kör på. Under alla repen, alltså, så slutar av dagen. Hon bara, just fan, så är det okej? Okay? Sara kör lunch, på precis som vanligt. Magen, det... Sara bara, show must go on. Nej, men jag tror att det har verkligen varit superkul. Sen självklart hade det varit lite lättare med minus 7 kilo på magen, absolut. Men det har inte varit ett förhinder. Är det bara det här? Eller blir det någonting mer? Kommer ni släppa ny musik? Kommer ni spela in någonting nytt? Alltså det här året kommer vi ägna åt att hylla det vi... det vi var liksom. Och exakt hur? Får vi se? Det återstår lite att se. Men vi har ju, det skulle jag ha sagt innan egentligen. Men vi har ju haft ett gäng fans som har Holiday Tills We Leave. Alltså, och framförallt i Sydamerika får man säga, men över hela världen. Så det flyger ju faktiskt in folk hit från Chile, från Argentina, från Mexiko, från Schweiz, från Colombia, Tyskland. Så att det är ju mycket för dem som vi också står här. Den uppmuntran känns som att vi fortfarande finns någon relevans, så folk har hittat varandra genom IT-in, så det finns liksom fantastiska historier från den sidan av världen. Verkligen. Mer ska det bli, definitivt. Ge tillbaka lite mer. Och sen tror jag också, i och med att när vi alla började prata om det här, så var det kul att vi fick förfrågan från Mello, men att för oss är det här världens största grej. För att det är liksom vi som har gått igenom det här och upplevt allt det här, och att vi firar 25 år, för oss är det superstort. Men man vet ju aldrig vad folk kommer tycka. Så att när vi började prata, vi bara, ja, det är världens grej. Man bara, vänta, folk kommer inte bry sig. Men att bara liksom, alltså feedbacken har varit så fantastisk, så som den har varit hittills, tror jag också ger oss lite så här motivation och tack, precis som Amit sa, alltså från fansen, men även bara från folk in general. Så ja, men jag kommer ihåg vad häftigt. Man är bara så här, jaha, så här, tycker du att det här är ballt, liksom. Och jag tror att det också ger oss lite blodad tand för att så här, försöka hitta saker som vi tycker är rätt och som är roligt. För att sen känner vi också att vi vill inte bara göra vad som helst. För att när vi lämnar det så känner vi alla att vi lämnar det med alltså med sån värdighet. Så att vi vill inte komma tillbaka nu och så här göra varenda grej vi blir liksom tillfrågade. Så att jag tror att så länge vi gör grejer vi tycker känns värdigt och känns att vi hyllar oss och 18s på rätt sätt och så här, att vi, så är vi supertaggade för att responsen har varit så fantastisk. Man får väl se det här lite som en reunion snarare än en comeback, skulle jag säga också. Alltså, sen har vi väl lärt oss att man ska aldrig säga aldrig, så att just nu så just nu så just nu så säger vi så här, nej, tanken är inte att vi ska gå in i studion och börja spela in nytt material. Det är inte liksom därför vi är här nu. en snabb Google visar ju liksom dels att flera internationella medier skrev om den här liksom reunion-grejen också, men också genom åren har det varit lite artiklar och så här, vad hände med IPINS och så. Det känns som att världen lite kollar också. Känner ni den pressen? Alltså, känner ni den peppen? Ja. Lätt. Ingen press. Nej. Det känns roligt. Vi får se om vi kan knäcka efter server. Det vore jätteroligt. Ni har ju liksom inte varit vänner under året. Det är inte så att ni har hört regelbunden och så. Är det för att ni har blivit äldre som ni liksom också kan hitta och tillbaka och ha kul tillsammans? Jo, men det tror jag. Absolut. Alltså, vi jobbade så intensivt under 5 års tid. Vi såg i princip varje dag, som mest hade vi 300 dagar, 300 resdagar per år. Vi växte upp tillsammans. Och när vi tog en paus så följde det liksom ganska naturligt att så här, bara försöka hitta sig själv och börja umgås liksom med andra och kompisar man inte hade sett på flera år. Och också faktiskt få distans till hela grejen, vad vi har fått uppleva. För när man är mitt i stormen är det ganska svårt att så här, reflektera över alla upplevelser som vi fick förmånen att uppleva. Så att jag tror liksom med åldern och liksom att ha fått tid nu har gjort att man har fått perspektiv och man kan se på saker och ting på ett vuxet och moget sätt. Definitivt att vi har blivit äldre. Ja, och det ändras ju också med barn. Så. Nu är det 3 av oss som har. Och det är ju också en sån här sak som ger perspektiv på livet. Så. Och man kanske värderar också så här, tonårsåren
som inte på väg in i det, vill ta i kanske, men mina börjar liksom, de börjar ändå få en känsla för vad det skulle kunna vara. Min åttaåring slänger igen dörren och skriker på mig. Så att jag är så här, okej, okay, det kanske är skönt att veta vad man gjorde under den tiden. Det är bara tre andra som vet vad vi gör på mig. Det är en viktig version. Tete, Cornelia. Kommer ni att hylla ABBA på något sätt med tanke på att det är 50 år sedan Savannah-våren? Det kan ju vara så att vi kör någon av deras låtar, så det får man väl se som helst. Ja, precis. Men Mossan också, för att det är tack vare dem, alltså det är dem som, det är liksom därför vi existerar. Verkligen, vi har ju allt att tacka för. Så att det var ju våran språngbräda, så att det var jätteviktigt för oss att få in någonting. Ja, det är en sannolikhet som är skrivna av Björn Bender. Och sen en till fråga. Kommer vi bara höra sånt som vi har hört? I kväll? Ja. Imorgon? Eller ja, imorgon. Ni kommer nog känna igen låtarna. Jag hoppas det, såklart. Jag förstår era barn hur liksom stora ni är. Jag fick en, min dotter som är 6 år, hon sa det, jag frågade så här, men liksom, nu ska jag åka till Melodifestivalen, och så hade jag tittat på Melodifestivalen de sista åren. Hon bara, nej pappa, nej, alltså vad ska du göra där, du kommer bara stå där, så du kan inte dansa, så jag la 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 la. Så här, jag var så här, men successivt skickade jag ner videos här, så att mitt stenhårda management hemma har alltså gett tumme upp. De säger så här, okej, det kommer bara bli lite pinsamt. Mm. Jag var godkänd. Ja, skönt. Marie, du stod på Elle-galan i höstas och sa på röda mattan där att sjunga igen. Mm. Nej, varför skulle jag göra det? Det var 15 år sedan jag gjorde det senast. Ja. Det får du äta nu. Nu äter jag min hand. Nu äter jag min hand. Du får äta min keps. Precis. Nej, men alltså, man ska aldrig säga aldrig. Det har inte känts rätt före nu. Vad ska man säga? Hello, one question in English as well. JP from Radio International. My question is, have you ever considered to take part at Melody Festival in your active years to follow in the footsteps of ABBA? As a group, you mean? As a group, as 18s. Yeah. I don't think so. No. Not during an active. But it, I mean, to be completely honest, there has been some of the offers that we've gotten after we quit was to reunite in Melody Festival. Yeah, and then it didn't quite feel right. No. So this is actually perfect, and the way that SVT has invited us has been amazing. Yes. Yeah. Thank you. Thank you. Har vi några fler frågor? Hur länge har ni övat på det här ni ska visa upp er? Övat, vi har inte övat. När vi började repa i torsdags förra veckan. Ja, så i 5 repdagar. Känner ni er redo? Ja! Ja. Ja, det är born ready. Nej, det ska bli jättekul. Ja, skulle man inte känna sig redo, då hade det varit extremt nervös. Nej, men vi kände att det var väldigt viktigt för oss att vi skulle känna oss trygga när vi åkte ner hit, så att vi bara kan njuta och ha kul. Sen är det ju live och det är direkt, liksom, allt kan ju hända. Det vet vi ju. Men som det känns nu så tror vi nog att vi kommer kunna njuta när vi står där. Har de här 20 åren förändrat gruppdynamiken inom ett sedanet? Det är en bra fråga, samma. Men det är exakt samma. Vi är exakt samma. Jag glömde mina skor på hotellet. Man faller in i sina gamla roller. Jo, men det är lite mindblowing faktiskt. Att så här, mycket är precis som det har varit. Alltså man faller liksom in i den här dynamiken som vi alltid har haft. Och det känns otroligt liksom familjärt allting. Och man, så. Sen så är det ändå att det har gått 20 år. Vi har blivit vuxna. Vi har gjort massa andra grejer och sådär som har förändrat oss liksom. Så att när de två världarna möts lite grann är det lite... Och vi känner ju varandra otroligt väl, men det blir ändå på något vis att lära känna varandra där vi är idag. Alltså för mig tycker jag att det bara var konstigt när vi står i repstudion och alla står och dricker kaffe. Alltså så här, gjorde vi aldrig då. Nej. Så här, och pratar om barn, upplevelser och förlossningar hit och dit. Och det blir ju väldigt en annan typ av konversation. Ja, det var inte så här, vart ska vi äta på lunch? Eller jo, det pratade ju inte exakt så i alla fall. Om ni får ha någon kontakt med ABBA? Kontakt med ABBA? Speedar. Nej. Det har vi faktiskt aldrig haft under åren. Jag gick faktiskt, för att vi har landställe ganska nära varandra,
Så att när vi var inne i Trosa i stan, som är den närmsta, okay. så såg jag honom. Då var jag tvungen att springa fram till Benny då. Och sa det bara, jag känner inte igen mig, men tack för allt. Och så här. Bara, för att först var han lite så här, jag kan förstå för mycket folk kommer säkert fram. Och så här, ja, kul, tack, ja, tack för allt. Tack. Tack. Kul. Jag ska skicka filmen till Ben. Ja. Så att han kan titta imorgon. Ja. Ja, ska jag mejla honom själv. Bra. Yes, äntligen. Har vi några fler frågor? Tack snälla. Tack snälla. Vi vill såklart ha en gruppbild på er ordentligt. Ja, det ordnar vi. Vi ställer oss upp så blir det lite...